Kalle. Hur många har vi kört, Christer? Jättemånga. Kom upp, Kalle. Bra, och så får vi... Bra, jättebra, jättebra. Det är så öppet. Det kanske är att de har tre backar, men vi får ändå ytan emellan dem. Ja, vad gör man? Jo, man försöker accelerera in i ytan. Och vad gör man som spelare som inte har boll? Ja, man springer inte fram och blir stående i linje och så. Ja, man tajmar löpen. Så man kommer med 100% in i ytan, precis som Langer gjorde det. Timossi tog ett felval och tog en touch för mycket och det blev offside. Men det är de löpen vi måste ha. Annars är det totalt meningslöst. Det är helt, alltså att vi har tid här, att det bara två försvara. Utifrån match, då har du hemlöp på fyra andra spelare som har alla situationer här dödade innan vi ens har börjat i en match. För att vi inte gör det, okej, de flaskar några rensningar här. Sätter de ner den lite bättre kanske vi kan kontrollera bollen. Men precis som där, jag flyttar fram bollen framåt in i ytan. Det är inte stillastående, så studsar den upp igen och sen ner och dämpar den. Och sen då har de sprungit för tidigt, så de står stående där. Det är helt meningslöst. Får vi fan ett anfall, allt är dött innan vi ens har börjat om vi gör på det viset. Det förstår vi, va? Man måste försöka göra det lite matchlikt. Och jag håller med, det var kanske några riktigt dåliga rensningar för dem. Men det är så många andra fall där vi har ingen timing i löpning överhuvudtaget. Känn vad gör bollen, ta en bollen fram in i ytan. Ja, då är det bara 100% som gäller. Anton Vedet till höger, Lange centralt, Kasper Seger och Max Mortensson i växlar, kör 4 minuter var till vänster. Sen har vi Oko och Timossi forwards. I andra laget har vi då Kalle Johansson i mål, Jonte Olsson till höger, Hellstrup centralt, Kalle Thulin vänster, Seidan till höger, AJ centralt, Christensen till vänster, Mandey och Lange forwards. Det är inte fel, det är korrekt. Jag har fått mycket poäng eller? Jag gillar poängställningen ni har på målvakterna. Det går lite som helst. Tjusef, du är ju uppe. Ska vara you get double points this time, or can you get double points? Vi måste ju åka, kom hit här nu! Det blir väldigt svårt för dig att komma in. Är vi redo då? Blåa börja. Yes, vi går! Det här är inte rätt, det är helt omöjligt. Vi måste bli ett topplag. För att som vi tränar dag in och dag ut, så måste vi landa i toppen med det laget. Och det gjorde vi. Nu har vi haft jättebra träningar förra veckan. Det här är en jättebra träning. Vi pratade om det förra veckan också. Kan vi hålla på en månad så här? Kan vi hålla på ett kvartal på detta sättet? Kan vi hålla på första halvår? Ingen tänker på resultatmål vi sätter upp. Vi kommer att nå precis vad vi vill med detta.
Det var en jättebra träning idag igen. Fantastisk fokusering, jävligt bra insats och rakt över. Vi tänkte att vi kanske skulle behöva några löp på slutet, men vi känner att om vi ska hålla oss i den belastningszonen som vi hade tänkt så är det färdigt här. Jogga ner, samla ihop materialet och sånt. Ska vi ta det på svarta laget eller? Vilka var det som förlorade? Så kan man säga efteråt. Är det knas med administrationen här nu som vanligt? Ja, får du ovänner. Ja, men det är vanligt. Short corner. Mine. Yeah, and so you know already in your movement that I want you to shoot the short correct. Corner. Absolutely. I'm going to show you a little bit of it just to tease you. Exactly. There you go. Correct. Vill ni köra eget individuellt sen så är det helt okej. Okay. Ja, men vi ska inte ta träning från detta. Ja, vi ska säga egentligen bara saker att ta på mig. Ja, det går bra att göra för minnes sak. Det är lite roligt. Jag har tejpat på mig sen också. Den där. Den är okej. Okay. Den där, känns det? Ja, den är okej. Okay, det är okej. Okay. Den känns lite. Där, ja, det bara känns lite. Men det är precis mina. Ja. Det är på ett is och tryck. Jag tänkte för is på sen. Ja, men det är precis det jag gör. Va? Det gör det i alla fall. Okej. Okay. Ja. Vad du kostade att säga det där. Alltså du får jag om eller du. Vi spelade efter 0-0 idag. Ja. Du tar poäng. Det är jag tar poäng. Jag har inte gjort något. Jag har inte gjort något. Jag tar poäng. Ja. Jag vet. Då har vi det. Vilken? Hallå Martin. Vilken? Martin, följer i mitten. Lägger den runt om. Bättre fokus. Ja.
110%. Jag tycker att han skulle lätt kunna omgöra. Ja, skojar du? Det är 110%. Så vi får 3-3. Ja, 3-3. Matchbilarna är till 1-100. 4-3 eller så. Och då hade vi varit kvar i gamet. Det händer du var länge. En och en halv kilometer. Fan, det var en rekord. Helt under stopp. Helt under stannar. Den är till positiv. Det här är en tjur på ikväll. Och en annan har jag löpt ner. Vad ni gjorde i träningen? Military guy. Vad är positiv? Where's the poster you had this morning? Where is it? Yeah, you should show it. Marcus, vi har en grej vi måste filma så. Yeah, the big poster. Den var 60-talet där du var aktiv. Ja, du har satt den i färg nu. Fan, vad ärligt. Du ser ändå bra ut när du var inne. Ja, okej. Jag håller pengar med dig. Thank you.